Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skogals Folkets Hus. Lördagen den 6 oktober var en festlig dag på Lexus i Karlstad. Den nya elhybridbilen Lexus UX, en C-klassbil i SUV-modell, presenterades. En exklusiv förproduktionsbil har körts runt och visats upp i Sverige och har stått i Lexus bilhall i Karlstad under en vecka. Inbjudna gäster fick provsitta och titta på bilen, men den fick inte provköras. Och även några gamla hockeyprofiler som Greger Artursson, Mattias Johansson och Christian Berglund fanns på plats för att förgylla dagen. Vi har ju Lexus UX på roadshowbesök. Premiär för oss i Värmland. Det är en helt ny bil för Lexus som bygger på den här C-klassen, som man säger, C-storleken i, med SUV-modell som aldrig Lexus haft förut. Så den är helt ny. Ny bottenplatta, ny hybridteknik som är fjärde generationen. Så det här ser vi fram mycket mot. Bilen står här, men den har inte rullat på en svensk väg än. Nej, det här är en förproduktionsbil, så den bara för vis. Man får sitta och klämma och känna, men det finns vissa små detaljer som vi som vet att det finns lite finjusteringar kvar, men det är alltså en showbil där enbart. Den rullar och går, men det är ingen som kör den inte på väg. Du har ju varit nere i Portugal och kört den här bilen, så du har ju förstahandsuppgifter på hur den är. Ja, det är ju det man märker är ju framförallt hur det här, vad ska man säga, gamla SUV-känslan som man pratar mycket om, att det kanske var lite vingligt och gungigt och så där, är ju helt borta idag. Idag hanteras ju det här bilarna precis som en vanlig småbil, om man säger. Så att det enda som då många kunder saknar i det vanliga småbilen är ju helt enkelt att sitta högt. Så där får jag säga att det är verkligen en ynnest hur tyst, hur välbalanserat det är. Och så naturligtvis då är den här, det vi trycker mycket på är att den är ensam i den här storleksklassen med hybrid. Och det är ju naturligtvis, det är ju verkligen hett nu efter alla dieselgate och skatter och sånt som är. Så det tror vi mycket på. För det finns ju många olika typer av Lexus, men den här får plats någonstans i mitten, C-klassen, sa du? Ja, C-klassen är ju vad man pratar ju om, A, B och C-storlek ofta i bilar. Och den här ryms ju då det här som ofta man kallar för golfsegmentet, även om det är egentligen en bilmodell. Men det är ju den storleken, och det är ju egentligen en småbil egentligen i den bemärkelsen. Men som man hanterar, och jag som ändå har fått lyxen och kört den, får jag säga att det är väldigt, väldigt väl, just balansen, att Lexus är tysta, det tror jag de flesta som har vet om, men just också då att hybriden har utvecklats så mycket så att den går alltså på el ända upp till 150 km i timmen, och det är helt nytt för oss. De har jobbat väldigt mycket med balansen för att få viktoptimeringen att bli bra, så det är allt ifrån egentligen hanteringen till naturligtvis driftskostnader och skatter och sånt gör ju att den här kommer ju, vi pratar mycket utsläpp idag, och det här är ju den bil som vi har, trots att det är då en SUV som ofta då har stämpeln av att man är bränsletörstig och kanske lite miljöbo med, så är den här den med lägst utsläpp som vi har. Nu rullar en sån här på svenska vägar på allvar? Ja, på allvar menar vi med att första kunden sitter igen, så tror vi att det är någonstans februari-mars. Då kommer vi att kunna leverera. Men vi på svenska vägar för provkörning så hoppas vi att vi har lagt lite förbeställningar på ett par demobiler. Så vi hoppas att vi har dem här november-december. Jag törs inte att säga ett mer exakt än så. Vi ser dem att de tickar på i våra beställningar, men vi har dem inte här än. Men vi tror på november-december någon gång. Här. Ja, jag har Kalle här som bjöd in oss, jag känner honom, han är kompis med min pojk då. Vad säger du om bilarna då? Ja, de är ju fin. Är de?
väldigt fin. Jag är förvånad. Jag trodde de skulle vara dyrare, men de är ju inte så mycket dyrare än någon annan bil då, tycker jag. Och du kikar vad den nya här nu då, som är en mittenklassen? Ja, jag gjorde det. Och den är väl också prisvärd, tror jag. Så mycket. Det här med elhybrid och bensin, det tror jag framtiden då, tror jag. Lägsta stolen här heter Christian Bover. Han kör inte Lexus än. Han är på väg att köra Lexus. Men... ja, Greg Artursson, hur ser livet ut nu efter karriären? Jag tycker det är väldigt bra, ja. Jag saknar hockeyn lite lagom. Jag jobbar ju med hockeyn, så man får ju den biten på i det vardagliga. Så jag trivs med livet. Du jobbar med mer yngre, ja, ungdomssidan då? Jag jobbar med juniorsidan på Färjestad ner till U14. Så det är en väldigt rolig ålder. Det är mycket som händer och många unga talanger som vill framåt. Förutom det där klassiska målet 98, då är det något speciellt från din karriär som du det där vill ha tillbaka? Salzburg kanske? Salzburg var en fin tid. Gulder 2002 var en väldigt bra säsong. Första år i Löfbergs arena. Och, ja, det är självklart vissa saker man saknar. Det måste ha varit speciellt där att spela i Red Bull Salzburg. Det är två Formel 1 team och ja, det är ju, ja, det var speciellt, va? Ja, han är ägaren bor ju i Salzburg, så det är ju väldigt mycket. Det första han gjorde var att köpa ut alla sponsorer. Det var bara en sponsor där. Han vill ha 100% om man ska göra någonting. Och sen så kör du ju Lexus också då. Hur kom det sig och vad tycker du om bilen? Jättefin bil, och det kom väl sig av egentligen att jag känner Martin som jag handlar bilar av under längre period. Så är det en jättefin bil, komforten är oslagbar och man åker väldigt bra i den. Så det blir nog svårt nästa om man byter och inte köper Lexus. De största skillnaderna då mellan tidigare bilar och nu har kört Lexus nu då? Nej, men det är just bekvämligheten, du sitter otroligt gött, skön motor och allting, så det, sen är de snygga också. Tack, Greger. Varsågod. Ja, Christian Berglund här också då. Du kom med någon kontring här att jag kör visst den, fullföljd den. Nej, men snart så en NX. Annars då, hur ser det ut för dig efter karriären så där, saknar du ett? Ja, det var, man saknar ju 25 varje månad, det gör man ju. Lönen, ja, men jobbet då? Nej, skämt åsido. Nej, men jag tyckte att det kändes klar med hockeyn, så att jag saknar ingenting. Jag får lite av att jag är ungdomsledare för Färjestads 05 tillsammans med Mattias, och det är omklädningsrumssnack och se unga grabbar som har en dröm, och det tycker jag räcker för mig. Så att jag får lov att säga att jag är nöjd med att vara en vanlig person. När du var med, du var ju över i Nordamerika till att börja med där, Albany River Rats, New Jersey Devils. New Jersey spelar ju ikväll här i Sverige. Hur var det att vara på den sidan Atlanten och lira? Jo, såklart, det var en dröm som gick uppfylld, så att det var ju grymt att få spela med sådana superstjärnor som man hade i sitt lag, så att det kommer man ju aldrig glömma, så att nej, det var grymt. Men jag tittar bakåt lite grann, så dina bästa säsonger egentligen poängmässigt, det var ju de i Schweiz där, då hade du en poäng per match där under fem säsonger i snitt. Ja, men det var fem bra år. Där har de ju lite mer offensiv hockey, och man, då har de importerna, får ju spela oftast väldigt mycket och gäller att ta vara på det, så att det funkar bra för de fem åren, så att så trivdes bra där nere. Hur länge dröjer det tills du kör Lexus? Ja, vad är klockan? Nej, jag vet inte. Det snart så. Men jag kan inte säga ett exakt datum, men snart så. Tack, Christian. Tack själv. Ja, Matti Johansson. Det var lite speciellt att komma in och se den där skärmen. Där borta där rullar Pittsburgh-bilder. Och, känns det speciellt för dig? Ja, det var ju, jag var ju över en säsong. Jag var i Calgary först och sen i Pittsburgh. Så det var inte någon jättelång period i Pittsburgh. Men det är väl lite roligt. Man följer väl dem lite extra. Det gör man.
Ja, Pittsburgh och Calgary där också då. Det var en i Kanada och en i USA. Ja, och det blev en hastig flytt från en eftermiddag, och så dagen efter så spelade jag i ett annat land, i ett annat lag, så det gick snabbt när jag blev bytt där. Annars då, idag, du har barn som spelar hockey och du jobbar ju också på ungdomssidan. Ja, ni pratar på det här om man saknar hockey eller något sånt där. Jag har aldrig fått en chans att vara ifrån det egentligen. Jag började ju direkt, jag slutade på ungdomssidan i med olika grejer. Men idag är jag ju, Greger har ju från U14 upp till U20 och jag har från de allra minsta knattarna upp till U13. Och sen är jag tränare på elevens val och lite annat. Så jag, och ledare ideellt på kvällarna, så det är mer hockey nu än när jag spelar, tror jag. Men saknar du de här matcherna, den här pulsen som är? Det är ju Färjestad-Linköping till exempel i eftermiddag, och den här pulsen som är några timmar för, saknar du den? Inte så mycket nu. I början gjorde jag det, framförallt de här stora matcherna när det kommer till slutspelsmatcher och de här härliga matcherna kanske mot Frölunda och Djurgården och sånt här. När det är mycket folk och den känslan inför en match, det kan man sakna ibland. Det kommer över mig faktiskt. Och så har du ju en historia med Lexus också, du kan väl berätta den? Ja, jag har haft Lexus, det är andra vända nu som jag kör Lexus, och definitivt den bilen jag varit allra mest nöjd med. Och det är som Greger säger, komforten är fantastisk och tyst och fint och behaglig att köra, så det, jag är supernöjd. Det är komforten och ja, det är hela paketet? Absolut. Vad går det för Färjestad då? Ja du, nej, jag hoppas innerligt att de får lite fart på målskyttet så de får vinna idag. Det behövs, laget är bra och det är en bra ledaruppsättning runt laget också. Det har gått lite troll i det nu i början, men kan vi få till det bra idag och vinna, så tror jag det vänner för. Tack Mattias. Tack så mycket. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.